Uppgift nummer 21. Tre positiva heltal är större än ett. Här produkten 210. Undersök hur många olika kombinationer av tal det finns där detta gäller. Så har vi ju 210. Vi kan primfaktorisera den så att vi ser det. Så har vi 21 och 10. Så har vi 7 och 3. Sen har vi 5 och 2. Då kan vi kombinera dem. Vi kan börja med 210. Vi kan kombinera med 21. Med 5 och 2. Det går bra. 210. Vi kan kombinera 10 med 7 och 3. Det går bra också. Okej. Så har vi 210. Kan det 7. 3. Och 10. Så ni ser där. 7, 3 och sen båda där. 210. Kan börja med 3 nu då. Så. 7, nej. 7 gånger 5 är 35. 35. Oj, jag måste sudda där. Kan börja med 3. Så har vi 7 gånger 5 är 35. Och 2. Så. Och sen har vi 210. Vi kan fortfarande börja med 3. Och sen har vi 14. 7 gånger 2 är 14 och 5. Oh, det går bra också. 210. Vi kan nu börja med 7 fortfarande. Och sen har vi 15 och 2. 3 gånger 5 är 15. Finns en till. Sex, sju och fem. Ja, den där är lika. En till. 210. Kan vi göra 7, 5 och 6. Jag tror det är den sista kombinationen. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stycken.